først og fremst velkomne. I dag prater vi om treets anatomi. Altså, slides. Den teksten står på engelsk, men jeg håper at vi forstår hva er det. Jeg forsøkte å gjøre saker ikke så komplisert. For treets anatomi er egentlig en sak som man lærer iblant halvår, eller to år på universitetet. Det er en stor topic. Jeg er ikke sikkert at vi kan presse i halvtime alt som inneholder anatomi, vet ni. Det er vevnadstyper og struktur og alle undantager og saker som går inte i reglerna eller reglerna selv. Så, og jeg vet ikke om vi som bonsai-odlere behøver en hel massiv av informasjon. Så jeg tenkte, ok, egentlig treet roots and shoots. Så vi tittar på roots and shoots. Og om kommer noen ekstra frågan, vi kan gå litt djupere i noen moment eller topic. Håller ni med? Ja. Ok. Förstår ni min svensk? Ja. Bra. Är det någon som har svårt med engelska? Kanske man inte vill erkänna. Förlåt. Kör precis som du känner. Okay. Är någon som har hört på svenska? Nej, okej. Krångligt svenska. Ja. Som jag pratar. Det är bara att köra. Okej. Okay. Blanda om du behöver. Ja. Tack. Next slide, please. Okej, så när vi pratar om träd, vi pratar om växter och jag kommer frågan om vi skalar potatis, vi ser att det är allt homogen, ja? Är växterna så? Definitivt inte. Så de har något struktur som tillhör till alla växter. Så, varför är alla växter egentligen? Ja. Om vi pratar om anatomi, vi tänker om ja, händerna och ben och kropp och delar och allt. Egentligen växterna har samma sak. De har kroppsdelar, de har vävnad och de har typiska delar. Och, idag om vi går igenom plant, träd, anatomi. Låt oss titta att träd är egentligen en struktur som innehåller rör. Bunch of tubes. Okej? Så, vad är gemensamt? Vad är något i växtriktum som alla växter har, inklusive träd? Det är dessa rör som egentligen finns på alla delar av träd och alla delar av växt har vi någon. Så om vi tittar på rötterna, om vi tittar på stämma och om vi tittar på blad, hittar vi alltid samma struktur. Rör som ligger tillsammans. Som en bunch. Och dessa rör, kan man se, de har två typer. Alltså rör som heter xylem och dessa rör är döda. Och annan typ är phloem. Dessa rör är levande. Och mellan dem ligger cambium. Det är så kallade, vi kan kalla dem stamcellerna. Det är cellerna som fortfarande delas och formerar nya rör, xylem och phloem. Om vi tittar, det är mikroskopi, alltså det är cross-snitt. Okay. Att de finns överallt. Det är rötterna. Innehåller dessa rör här. Går vi till stammen finns de på kanten. Går vi till blad då är det också i den där centrum
of blood finns också en bunch of tubes. Så låt oss tänka idag att växt och ja, självklart träd är bara bunch of tubes. Ja. En sån bild nere till höger, är det en xylem eller är det en alltihopa? Där. Där. Är det mitten i kambium eller? Mitten, ja, bra fråga. Alltså det är egentligen rör. Ett rör. Och vi kommer till röster, okej. Okay. Men här är xylem och här är floem. Och dessa är parenchyma cells. Men vi kommer till det. Next slide please. Thank you. Så, men ändå, vi har rötter och vi har träd. Och det är definitivt klart om vi kommer till trädgårdsbutiken. Här är örter och här är träd. Och vi definitivt sällan blandar dem. Ja, så. Vad är skillnad mellan örter och träd? Vad gör träd träd? Vad gör örter örter? Ja. Så egentligen den samma bunch of tubes. Om vi tittar på dem så förstår vi varför örter är örter och träd och träd. Så här är exempel på tre typer av växt. Kommer vi från en kluster. Den där uppe, det är monopod. Vet ni vad monopod är? Gräs med en ett hjärtblad. Ja, precis. Alltså, evolutionell, det är enklare typ av växt. Jag kan ge dig hela bilden. Nej, jag tror bara. Vi brukar fråga innan om det är någon som inte vill synas på Facebook. För det blir alltid lite fotografering och sådär. Det är helt okej om man inte är bekväm. Då lägger vi ut andra bilder. Ja. Kan ni höra mig bra? Ja. Mm-hmm. Okej, okay, för att jag vet inte hur. How loud should I speak? The back one. Okej, bra det. Okej, men när vi tar den typ av lökväxter, tulpaner och narcisser och lökskäl och vitlök och gullök och alla dessa och gör en snitt, då vi hittar dessa bunch of tubes, men de är bara skatter överallt. De sitter genom hela snitt utan någon struktur, bara så som de sitter. Ja, och vi kan se det på mikroskopi. Här, överallt. Så som de ligger, så ligger de. Men diakots har redan mer struktur. Den dessa vascular bundles här, så de bunch of tubes, de ligger på kanten. Och de har format i tjockare bundles. Men de har fortfarande herbs, örter, små, mjuka och de typiska är att de lever bara ett år och åtminstone det stämmer och då för vintertiden. Men träd lever många år. Träd har stämmer som kan leva till 100 och mer år. Tjock, stabil, kraftig och hård och vad är skillnad? Bunch of tubes som ligger nu på kanten som en round. Så här kommer en stor skillnad mellan örter och träd. Örter växer bara upp. Träd växer upp och helt mina på svenska.
Utåt. Expanderar de? De expanderar. De blir tjockare. Varför och hur? Det är frågan av trädens anatomi. Ni får se att bunch of tubes, den rörande, de ligger på kanten. Ja? Och de är som en... it's a circle. Continuous circle. Och här mellan ligger den dessa kambium som vi har sett. Så vad händer med träd? När örten bara växer upp den tipp av örtens apical meristem, så kallade, går upp och bara högre och högre så mycket som det passar. Träd går också tjockare eftersom kambium, stamcellerna, delas vänster och höger och blir då ännu tjockare och tjockare. Till centrum delas kambium och formar xylem. Det är rörarna som dör och utvaken kambium formerar xylem, levande rör som inte dör, som alltid finns under the bark. Next slide please. Och praktiskt om vi pratar om hur kambium delas och formerar xylem och floem, då kommer vi direkt till trans. Varför egentligen rörarna finns? Varför behöver träd rörarna och alla plantor också? Det är ju en transportsystem. Så xylem, rörarna, finns i centrum. De är döda. De formas varje år en nektarin och de transporterar vatten från rötterna upp till blad. Floem ligger på kanten och används av träd att transportera socker som är löst i vatten från blad under nere. Nej. Tack. Mm. Ja, så det är tyvärr fasten. Jag tänkte att vi orkar att se när det kommer om, när det slår, men barken sitter fast. Men i alla fall, om ni tittar, det är alltid samma struktur. Du har en kniv, den skrapar så... Jag har också kniv, men det är problemet med materialet, det är sent. Du kan se att skrapa som att se det gröna. Det är ju anatomi, vi ska ju preparera. Så vad ska vi se i... kommer barken. Det är kanske bättre att se om man tittar på levande materialet. Här kommer barken. Och ni alla vet. Ja, det barken kan vara tung, kan vara supertung. Och det är barken som används för korkproduktion. Men i alla fall barken. Barken här omkring är som epitelium, som huvud för oss. Det har egen kambium egentligen, egna samställer. Och barken, it works away, it disappears and grows again. Ja. Under barken ligger floem, levande floem. Och här kanske det är intressant, här är grönt. Det levande floem. Och det är kanske intressant och viktigt för oss att tänka på, för att vi som bonsaiodlare arbetar mycket med stem. Ja? Och vad är så viktigt med stem? Först och främst
Flöjen transporterar socker och vatten från blad ner till rötterna. Och socker, det är en full på plant, okej? Så om vi tar bort vatten tillsammans med flöjen, då socker kommer inte mer från blad till rötterna. Praktiskt behöver vi lite information eller inte, kanske behöver mycket. För att först och främst, tänk på att om ni ligger en så kallad luftrötterna kanske kallas dem. En root layering. Luftavläggare. Ja, så vad gör vi då? Vi tar bort barken. Så vi tar bort xylem tillsammans. Flöjen. Tillsammans med barken bort. Ja? Vad är kvar xylem? Så vad händer om vi försöker att formera rötterna? Så blad producerar socker och den hela gren kanske har fortfarande produktivitet av socker. Men det går inte ner till rötterna. It finds closed inside the branch. Men vatten fortfarande går genom xylem upp. Och det är bara tid att vi ger cambium arbete att forma roots, rötterna. Och cambium är en stamcellerna. De they divide all the time, as we have told already. Yeah? Så det går mycket om cambium om vi arbetar med stammen, inte stämmer. Stam, okej. Okay. Så det är mycket viktigt sagt, cambium, om vi arbetar med stammen. Först och främst rötterna, de formas från cambium. Så vi låter barken bort och låter cambium formera rötterna. That's how we form root layers. Också en viktig teknik för oss är grafting, eller hur? Ja, och hur många av er gör det grafting? Jag har gjort. Okej. Okay. Vilka då? Har ni kopplat... Vad är grafting på svenska? Impning. Impade ni gren till gren eller gren till... gren till gren. Jag gjorde några äppelträd. Okej. Okay. Och sen har jag okulerat också. Så. Klassiskt. Så sätter man i öga. Vad gjorde en abbe? Vad sa du? Ja, du. Äpple. Äpple. Du äpple. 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 Päron. Också en trädgård eller bonsai. Ja. Okulera gjorde jag med plommon. Okej. Okay. Men kanske grafting är oftast användes på trädgård för vi försöker impa bättre äpple på större stämma och så. Mycket impning på fikus. Bra. Fikus egentligen är bra objekt för att impa. Och tänk ni på att om vi tar tjockare gren och ta så en gren och åka tillsammans. Ska det umpas eller inte? Inte sådär. Nej, inte sådär. Inte den tekniken. Cambium mot cambium. Precis, tack. Du, you have told exactly the point. Cambium mot cambium måste vara. Varför? Därför att cambium delas och formar den där bindningen. Och då, the tubes kan formas av cambium mellan de två grenar, eller stämma och gren. Så tänk på cambium när ni ympar. Egentligen ympning funkar för både konifers, barrträd och lövträd. Det är bara cambium som spelar en viktig roll. Så öppna barken, titta när cambium är. Det ska ligga precis mot varandra. Men frågan är, hur tjockt är cambium? Vad tror ni? Bark sitter fast. Men om vi öppnar barken, på barken finns
Saila floem levande och öppna barken så. Och här ligger Silent, alltså Silent fortfarande i stämmen, floem på barken, vart är kambion? Mellan. Vad finns det? En cell. Celldagel. Ja, egentligen om vi öppnar barken, kambion bara, it crashes. It's just one layer of cells. Just one, sometimes two. But it is, when we open the bark, it is crashing and we not see this anymore. We just see that it is wet, because that's what left from cambium. The subcellerna är mjuka och fragila och delikata. Men de är mycket viktiga om vi ympar, om vi får rötterna. Och också om vi kanske tar barken när vi gör shari. Också tänk på att träd överlever med shari bara om kambium fortsatt går tillsammans med xylem och floem till uppe. Om vi tar barken runt, då dör det hela träd. Ja. Att xylem är borta, floem är borta, kambium är borta, det är bara xylem som pumpar vatten upp. Man får inte saker till rötterna och det är viktigt process. It's important process which is interrupted. Like that tree cannot survive. So stemmer också it keeps the whole tree stable. It supports the crown. So det är inte bara rörerna som är i stämmen. Det är också cellerna som är mycket hårda och de tekniskt mycket stabila. De kallas fibers. Yes. När man pratar om enar, tänker ni på till exempel Kimpaku eller Sabina, kinesisk en, så kan de ju växa så här och ha flera stammar egentligen som sitter ihop. Mm. Och en dör, så blir en shari. Jag menar, titta på den där till exempel. Nej, de här bilderna. Då ser man ju att den mörka är den som lever. De som följer av vita är ju då döda. Mm. Yeah. Så det är inte. Men de växer väl då antar jag som flera stammar ihop, snarare än en sån här som har en stamm. Yeah. Och det är därför att en stam kan dö, men man sitter ihop med de andra, men de är inte connectade då antar jag. Ja, det är absolut en typ av öppning ska vi kalla. Så om vi har några stammar tillsammans, ja, like this, och vi låter kambium interagera, då den där kanske kan, this part can be supported by cambium from this part and from this part. So taking three stems together is also a type of grafting. Fusion. Fusion, yeah, this is, I think this is very creative. Mm. Som med fikus till exempel, yeah. Där kan man ju sätta ihop flera stammar och de växer ihop sen. Ja, yeah. Det är bra exempel som de gör på Anders trädgård, att de tar några stammar av fikus tillsammans. Och jag tror att de inte skrapar bort här, fikus de bara ligger tillsammans. Ja, fikus. Men blir det en stam efter 100 år? Alltså att det, yeah. Att kambium inne i stammen försvinner så att till slut är det bara en stam. Mm. Kambium egentligen kan inte överleva så djupt här. Nej. Det överlever bara på kanten. Kambium levande och kambium behöver andas. Det behöver oxygen och behöver också floem. To feed itself with sugars. Cambium needs floem. So, actually,
Grafting is a very practical thing for gardeners, and they use it for their own things, like putting one apple to another. But we can think just cambium. Just put cambium together like this, or like this, or like this, or whichever way we need. And we just think to join cambium with cambium, and we can get fascinating forms, I think. Like joining several trunks, like putting different types of other one over another. Yeah? Only Jag har en följdfråga kring det, för till exempel i Japan är det väldigt vanligt att man använder goyomatsu, alltså fembals tall, pentafylla, rötter, och sen så ympar man på det en svart tall, tumergi, för att de har intressantare bark och så. Yeah. Så då är frågan, de ska skötas lite olika än pentafylla och tumbergi. Mm. Så om man har infört på en då, hur ska man sköta en sån? Det är en intressant fråga. Vilket är viktigast? Alltså, svara exakt nu. Jag tror att de med rotsystemet är väl bättre på den ena. Det är därför man infört på en annan. Mer starkväxande. Mm. Ja, alltså i Japan gör man det primärt utav estetiska skäl. Mm. Så min fråga är, ska man behandla den slutprodukten som en pentafylla eller som en tumbergi? Ja. Som rötter eller som det gröna? Alltså, svaren på din fråga är med kärlek. Med kärlek kan Är du nöjd också? Man kan behandla det som två olika saker. Rötterna behandlar man på ett sätt och det som är ovanligt på ett annat sätt. Yeah. Ja, men om man har olika vatten till sätt. Ja, då är det efter rötterna. Hur är det som rötterna ser ut? Alltså, här är en mycket bra fråga. I biologi heter det chimera. Om man tar en del av organismen, en annan del av organismen, kopplar ihop och får något levande. Det är chimera. Och egentligen om man tänker på trädgård, varför gör man chimera? Eftersom man vill ha resistenta rötter, men bra frukt. Och i den där fall du menar, de vill ha en dekorativ effekt. Så jag tror att rötterna ska vattnas som rötterna för att de har moment. I see you want to say. Rötterna ska behandlas som rötterna, alltså om de tycker om vatten då ska de få vatten. Men stämmen ska behandlas som stämmen från oss. Det är definitivt om till exempel rötterna är mer resistent mot dry conditions. Stämmen är mindre resistent mot dry conditions. Då får stämmen bli mer resistent, för rötterna pumpar och stämmen får vatten. With original roots it would not get that much, but with the new roots which are more resistant it will get. So hela chimeran får fördelar av båda sidan, men också nackdelar från båda sidan. Så blir rötterna mer resistent, okej, du kan handla dem lite fortare. Bli stämmer med blommande, då får du mer blommor. Men tänk på rötterna och tänk på att de kanske bladen torkar in mer. Eller barken är inte så resistent. Eller insekter som skadar kanske den där typ. Jag tror att chimera innehåller båda kvalitet och måste handlas med omtänk att det är båda för- och nackdelar. Som med vilken bonsai som helst. Ja, det finns ett riktigt alltså, primärträd utanför Anderssons växthus. Det är mispel och någon annan år. Och där kommer det alltså upp i, av sig själv i kronan så kommer det ut grenar av båda träden. Ja, det är intressant. Så att det,
Det är mest av den ena arten, men den andra kommer ut med grenar lite här och där. Aha. Och det är chimera, det är två olika träd. Ja. Jag ska berätta er en historisk fakt. Better in English because then I will be more fluent. Det är politik, jag är inte bra med att förklara politik på svenska. Yeah. So during Stalin time in Soviet Union, it was strict ban against genetics. So from about 1937 to graft, to graft or what? To study genetics, att studera och forska genetik. So. Enligt Stalin och Stalins propaganda, alla saker om kromosomer, DNA och gener, det var kapitalistisk forskning som ska inte fungera i sovjetiskt land. Och det var också en man som hette Lysenko. Han var agronom, men han fick en hög ställe Stalins regim. Och han var konstigt kallad ideolog för biologi. Och han säger, vet ni, genetik funkar inte. Det existerar inte. Det existerar inga gener. Det är allt kapitalism. De ska säga oss att vi kan ärva något. Nej. Och bäst exempel är att det finns ingen evolution. Och nu kan vi se att till exempel en träd kan bli plötsligt annan träd, typ äpplena kan bli barrträd, eller björk kan plötsligt bli alnus, eller poplar, eller äpplena. Och de behövde bevis. Och många av dem som arbetade i biologi, de skapade den här bevis bara för göra grafting. Och då kommer stora professorer att säga Semi. Det är björk. Och på björkstämmen växer äppelträd. Eller äppelgren. Varför? Därför att björk plötsligt vändes till äppel. Fifty bloody years on this bullshit, totally ruined biology in Soviet Union. The professors were sitting in the jail, and the university students were listening to such interesting facts as Bush suddenly turning into apple. but yeah, the proof for that was simply fabricated using grafting. Just historical. Okej, jag tror att struktur av trang är mer eller mindre klar. I think, what can we see also on the... Jag har en fråga om cambium. Jag tog med den här Ölandstoken. Den här. Ja. Och de är ju extremt känsliga. De har ju väldigt tunn bark. Och det är så många som har hållit på med Ölandstoken. Så fort man drar bort lite bark så mår de jättedåligt. Men man skadar väl inte cambiumet då? Eller vad är det, vet du vad som händer då? Varför de är så känsliga? Jag kan spekulera att det kanske är en som skadar. Vi måste byta bild ibland. Parken. Vi öppnar floem. Och floem är levande och mycket viktigt och behöver skydd. Mm. Dessutom vi också infiserar floem med någon kanske bakteriell smittning eller något. Eller bara exponera och floem kan torka ut. Mm. Det är precis samma som torka ut våra arterier. Mm. Vi mår definitivt dåligt om någon torkar våra arterier. Eller tänk på om man, if somebody gets burned, it's sometimes lethal just because the skin is gone.
and protection is on the same, I think, with the tree. So, where are we? Ah, yeah, okay, trunk. So, what can we see more on the trunk? If we look at the cup, the true type of Virke, Sveni Alla, at the centrum Virke, a little, it's little darker, and the cup is lighter. Why? Older in the sun. Yeah. So definitely the xylem is divided into the center. So this part, which is darker, then they are dealing from a mercury, a xylem from a definitive dirt of impregnated melignin. The some interanvendas for a transporting of mutton on the colors Hernwood. Schermwehr. Och sapwood, splintwehr. Splintwehr som ligger mer på kanten. Och den är levande, eller better to say functional xylem. Här transporten finns kvar, ja, här inte. Den där är impregnerad med lignin och sterilt. Alltså det ska vara göra support på det tri. Stabilitet. Stabilitet, tack. En kommentar till det, yeah, är ju, vi håller ju på och karvar, yeah, carving, och då är det ju det där levande, det är det man ska vara försiktig med att karva bort för mycket i alla fall, yeah, för då det är klart man skadar växten då. Absolut. Yeah. Och det ser man ju, det är ju väldigt ljust, så att man ska undvika att karva bort för mycket ljust. Ja, yeah, vi är också exponerade till luft, alltså det, yeah, först, det smittas med bakterier eller inte. Men det också torkas ut. Mm. Alltså vi tar barken och börjar torkas ut. Och om det torkas ut utan barken så blir det splintat. Varför? Om det tappar barken så ruineras själv. Också en intressant del av stämmer är den där delen. Vet ni vad är det? Grenbladen. Ja, bra, jag har en bra kollega. Grenkragen. Alltså, den där delen tillhör till stammen. Och om du har ut gren, ni kan se att det finns kvar. Och formas så en typisk hål, such a typical hole in the stem. Ja. Också när levande, den där delen innehåller många aktiva ingredienser. Och om vi klipper bort gren här, den där substansen börjar arbeta och they try to close. Yeah, they try to close the bound. Mm. So it's a practical thing in gardening, so not to remove the hole, the collar. Mm. But we probably often have to remove the collar because we want totally straight lines. Yeah, straight. So unfortunately, we often remove this part, which actually helps a lot to heal the wound. Men säger det är därför också man har den här konkav tängen, därför att de lämnar kragen när man gräver. Att ta bort, yes. Men jag såg att många som använder den instrumenten, de tar kragen bort komplett. Mm. De tror att det måste vara en clean cut. Ja, jag blev lite chockad när jag började läsa om bonsai. Kan de ta bort grenkragen? Shit. Jag har gått i 20 år med beskärning av äppelträd och sånt där. Och grenkragen får man inte röra. Mm. Ja, precis. It's the most valuable part, but that's nice that we discuss it now, because now everybody who sits in the room knows that this is grenkragen, att det är viktigt. Och det ska inte tas bort från hanke. Okay. So, we went through hardwood, we went through grenkragen, we went through the tubes inside, so we can go to the next slide.
and see what are the roots. Alltså om vi tittar på rötterna, vi ser att de är egentligen mycket samma som stämmer. Det är också mycket av rör som samlas ihop. Det är barken på kanten och rötterna behöver suga vatten från, från jorden. Och därför finns också reala grenar i rötterna som lateral roots, som går från liggande cambium genom cortex. Och vi har också här kanske, här på mikroskopisk bild finns root hairs. Different between them is that root hairs are coming from the bark. The lateral root comes from the cambium, and this is a branch, and this is just the hair. So why do we need the roots for the trees? What we have with rötterna? Rötterna sitter i jorden och stabiliserar hela trädet. Det är först, men inte främst. Främst är att de tar suga vatten och mineraler från jorden. Ja, och också en funktion som vi kanske ibland glömmer, att det också storage depot för nutrients. Alltså den där cortex som finns här är mycket kött. Ta karotten och slita karotten helt. Ni kan se att det finns en tjock del här. Den här är centrum och tjock layer av cortex. Cortex behövs av träd att samla näringsämne för övervintra och börja växa på åren. Ja? Alltså, och det är väl det vi säger som bonsai-entusiaster, att träden samlar energi i rötterna för att sen vakna på våren. Ja, trädet samlar energi i form av starch, socker, proteiner och substanser som gör hela trädet sovande. Så rötterna är egentligen barbiturater kanske i den där. Så, om ni äter potatis, be careful. So that was a question. Under vintern så samlar de ju all den här energin, men den är ju också där för att skydda mot kylan. Det är också så. Alltså, framförallt så. Ja, tack. Det finns många moment. Hela trädet måste skyddas mot kylan. Och det finns speciell mekanism som funkar över hela trädet. Under barken, i stämmen, i rötterna, också i små grenar och kvistar. Ja, det är så. Det är mekanism som studeras mycket aktivt. Det är egentligen proteinmekanism. Mm. Det var mycket intressant. Det var experimentell grupp från Japan. De öppnade barken av en träd, men lämnade hela flöjen och silen fortfarande levande. Intressant att om kylan kommer, alltså den där öppnade delen av träd skadas mycket svårare. Allt som ligger under barken överlever perfekt. För att det är viktigt att den där mekanismen i levande del av underbarken ska fungera, sätta upp konditioner och då sova till. Men om vi pratar om storage depå, rötterna, men delvis också kvistar och grenar. Okej? Så tänk på att rötterna suger vatten, därför använder de root hairs i mängd, stor mängd, eftersom root hairs var små och på svenska, they have a big square, a big surface uptake the water, much more as if it would just the stick. Yeah, but in reality the root is the same as a stem with a bunch of tubes. Okay, next slide. Vi pratar ju ofta om att våra träd ska må bra. Yeah. Och väldigt många som håller på med bonsai översätter ju det till att
rötterna ska må bra. Ja. För mår rötterna bra, då mår trädet bra. Ja. Det är lite som våra magar liksom, och näringsupptag och sådär. Mår man inte bra invärtes så... Och det, så brukar jag tänka, och det är lite därför vi odlar i luftigt substrat till exempel, för att rötterna ska må bra. Mm. Man glömmer, det är nästan en filosofisk fråga faktiskt i odlarsammanhang. Vi måste tänka på rötterna, ja. Vi kommer från rötterna. Och jag tror att det också är lite konstigt att vi, de som tänker om dekorativ aspekt av bonsai, de ser rötterna inte upp. Det var kanske på toppen. Men att rötterna behöver vatten, att rötterna behöver fräsch air, oxygen, syrgas, det är också viktigt. De behöver till 10% luft i jorden att växa bra. Och därför rötterna växer på over the surface and not so much deep. Mainly when they want to get water, they go deeper. And then when we dig them out of Yamadori, we need to go very deep. Yeah? But actually, they like to breathe. And when we put it in the pot, we also put it in. Okay, they need 10% of fresh air. Jordhåren, de är väl också för näringsutbildning med jordbruksbyten för att få upp näring. The exchange. How about grafting roots? That's okay, isn't it? It is also possible. Det är nämligen att grafta och krympa rost som grenar för att finns kambium. Därför gör jag en stor accent på kambium att vi ska tänka, eller vi ska tänka. Vi kan vara mycket kreativt bara hålla ihop kambium och kambium. Rötterna eller grenar eller kvistar spelar ingen roll. Men många gånger är det mycket svårare att få till en riktigt fin berg. Och jag tror att vi underskattar det. Vi skulle kunna ympa rötter mer. För att få fina barer. För gör man med fikus, gör man med. Ja. Men så här, i bonsai-kretsar så ympar man inte rötter så ofta. Det är kanske för att man inte fattar eller grågar. Grenar på ett lövträd, det är inte så svårt. Det liksom kommer ju grenar. Efter 3 år har du ju liksom en... Men när baren, den utvecklar man ju inte. Det kommer ju inte nya rötter naturligt. Jag har en långtgående plan att jag ska ympa på rötter på min... Det ska vara intressant att se hur det funkar. Det är bara problem att jorden... Då kommer jag ta plantor, sticklingar alltså, och så skära hål i skära land här och sätta in sticklingen där. Låta den växa fast. Sen tar jag bort blad och allting. Och rötarna till skär. Då är sen kan vi om. Everything is possible. Okej, aha, vi är lite snabbt. Jag tror att vi är lite för långt, så jag försöker gå lite snabbare. Blad, vet ni alla, kanske i skolan studerar man blad mycket. Hör det, vilket struktur det har, men bunch of tubes finns också här. I centrum ligger bunch of tubes. Det är bara skillnad mellan blad och stämmer. Och blad. Ligger xylem på toppen. Och floem ligger här. Andersen. Under xylem. Under xylem. Ja. Och därför egentligen alla dessa lös som skadar blad finns här. Inte bara att de försöker gömma sig eller skydda eller undvika solen. Här ligger floem, levande rör som innehåller socker. Och de vill ha socker och därför sitter de här. De har ingenting att göra på den där sidan av blad. Här är bara xylem, water och mineral. En fråga där för att innan man på tidig år kanske har en bladväxt
inomhus i kampförråd. Och så börjar de kolla som den här männen till exempel. Och de börjar komma där och man ställer ut dem så vänder solen åt ovansidan. Men man har fått det här skyddande vaxlandet över. Vad är det för grejen? För att, jag menar, om man låter en övervinter utomhus, då blir det inget problem. Men övervinter inomhus, då får man vara extremt försiktig när man sätter ut dem. Bara lite i taget och så vidare för att få skyddande lager på ovansidan. Men vad är det som skyddar? Kutikula. Ja, kutikula, den där vaccinationen. Men det är väl inte bara på våren? Om du tar ut en fikus mitt på sommaren liksom, så är de inte vana vid solen, då är det väl... Det är samma sak. Ja. Det är samma för oss som vi åker till tropiken och ställer upp fram den så här. Ja, det är ju jättedrömmat. Så vaxa in det för. Alltså, jag var intresserad av det här vaxlaget, vad det består av egentligen. Det är vax, egentligen, the plant wax, which is similar like in the candles. Canova wax, for example, comes from the plants. So this is a substance which is covering the leaf for a protection reason. And it's been so nice. Yeah. What if I turn to the other? But such questions like the plants in the greenhouse and outside in Utah, it's always a question of adaptation, because plant is adapting and it has very sophisticated adaptation mechanisms to changing heatness, to changing water uptake, atmosphere, photosynthesis, also protection against the UV light. So if you go to the greenhouse in the university somewhere, you must see that the plants which are growing under the greenhouse conditions, and they have to go out for some experimental reason, very slowly they give the condition of outdoor to the plant. Because one of the main functions of and of the biggest function of blood is evaporator water. Blood, your chlorophyll, the chlorophyll produces a stalker, the photosynthesis process, the clock, the yet the alarm. When blood also evaporator water, or barfuel behaves evaporator the water, the color we are tip upon this slide. Barra and Saxon, yeah, we say, leaves and needles are almost the same. Bunch of tubes here, a bunch of tubes here, the fem nadler to summon and sniff. Nifos here, the nest and summer sack, the loin xylem, of parenchyma, run home cream at producer chlorophyll. They blood, they also bar. Also, same, no difference, just a form. So let's take a look to the next slide. And lotus tip tapper, the ala funka till summons. Rotterna, stemma, oblad, transportera vatten from rotterna. Root hairs absorb the water from soil using osmotic mechanism. Also, Rotterna suga vatten med osmosis från jorden, steg 1. Det kommer vatten på mineraler. Då fungerar capillary kraft, transporterar vatten genom små rörerna till blad. Vad händer här? Vatten evaporeras. Och när bladen evaporerar vatten, då kommer så kallad negativ pressure i rören upp. So it's very simple. If water is gone, you need to take up because the pressure goes down.
På så sätt vatten kommer från rötterna genom stämmen till jordlag och vapareras till atmosfär. Och det är vatten och mineraler, transportmineraler användes på bladväxt och också på floenväxt. Där kommer vatten upp, tar vatten socker och går ner med floen. Floen är levande, alltså vatten transporteras med döda rör, socker transporteras med levande rör ner till rötterna och här läggas starch och andra sockerarter för att storage det på. Jag tror att det var en fråga som Lars... det var en man som säger jorden blir toxic. Det var förra året. Kan jorden vara toxic? Ja. Ja, precis. Här fungerar osmotisk mekanism. Vad betyder osmotisk mekanism? Och vi har här en sida av cellband som innehåller mindre mineraler. Och här är jorden som innehåller mer mineraler. Så, other way around. Här är jorden som innehåller mineraler och vatten. Och här är cellerna som innehåller mindre vatten. Det går upp. Och mer mineraler, då sugas vatten och mineraler från platsen för att mer mineraler till mindre mineraler, från mer vatten till mindre vatten. Så fungerar osmotisk pressure och transportvatten genom rothairs, rötterna. Det är samma princip som användes egentligen att ta bort alkohol från ölet när de producerar alkoholfri öl eller mera alkoholkontentum 3,8. Det är samma osmotisk membranfiltrering. Samma filtrering heter här. Och om vi tar för mycket mineraler och sätter i jorden, den där osmotiska mekanismen kan inte funka. Vi har för mycket mineraler i jorden och det är samma koncentration som mineraler i städerna i rötterna. There is no osmos. We need a difference of minerals to create the osmos. Yeah? So, yurt can be toxic when we over mineralisera jorden. Yeah? So, we should not put too much. Vi torkar ut rötterna. Vi torkar ut rötterna. Vi torkar ut rötterna. Då åker vattnet ut från rötterna till jorden. Precis. Om det finns för mycket mineraler i jorden, börjar mineraler ta vatten från rötterna, alltså då kommer osmotisk mekanism mot... Osmolyt. Ja. Men om man ska krångla till det där så kommer ju en annan fråga, som pH i vattnet. Ja. För att till exempel järn löser sig sämre om det är högt pH. Yes. Ja. Och så då måste man ha koll lite grann på vad är det för pH man har i vattnet. Yes. För att man riskerar att få kloss. Ja, här börjar kemi. Vi behöver järn för att göra klorofil. Annars blir det klorof. Men järn ska lösas i vatten. För att kunna ta sig. Ja, precis. Som element, järn är så. Bas gör järn att precipitera, men syran löser och det creates a salts of ferrum. And salts are soluble. Därför är det, ja, you need acid to dissolve, for example, the ferrum. Is it chelated ferrum? Chelated iron. Yeah. That you use. Chelated iron. Yeah, chelating. Yeah. Men i bonsaikretsar, förlåt. Nej, men i bonsaikretsar säger vi väl liksom att försök att ha ett neutralt vatten. Och det vet man ju, om du, vilken kommun du bor i, så vet man ju pH i princip på kranvatten. Och annars är ju alltid regnvatten bra, så länge
acid rain inte existerar, men det är lite bättre nu än för 30 år sedan. Acid rain is also not bad sometimes. Yeah. I don't know how much it is really effective, but when the thunderstorm comes and lightning happens, the nitrogen in the atmosphere turns into nitrogen dioxide, and that's dissolvable in water. And then this water runs down and the plants get soluble nitrogen in the soil with the rainwater, because it is a thunderstorm and nitrogen is fixating, otherwise it doesn't work. It's a big problem to fixate the nitrogen to make it go into the soil. But also think that soil is it's a chemical process and this is multi-compound. So ferrum dissolves when it's acidic. Some other elements might not. So it's always a balance. The fur country is best on with a neutral pH, but within the ruinier a balance in some random things. Best at the yodel some pass a bram in the any experiment here or see what happened. Country also. Okay, so we have said to the heart bunch of tubes, funkar bra, at suga vatten upp, transportera socker ner och det är bara en eller två slides som jag vill visa här, det är intressant. Next slide? Next slide, please. Jag har hittat mycket intressant artikel. Ja, vi vet att blad och rötterna växer på sommaren, växer på vinter, men vilket etiktabell kan vara olika. Här hittar jag en etiktabell olika species av träd, alltså den toppen, den diagram visar hur blad växer och den svart diagram visar hur rötterna växer. Och här är från maj till december och här är hur mycket, hur länge, och vi kan se att ofta rötterna växer bra hela september. Och på populus trihatarpa växer rötterna till ende november. Vår favorit Pinus silvestris rötterna växer till ende november. Alltså om vi omplanterar våra bonsai på sen sommar eller hösten, vi fortfarande har chans att rötterna sätta och utvecklas lite mer på hösten. November är gräns på Pinus silvestris, så till november kan vi omplantera träd och hoppas att de växer. Och det är ju samma med yamadori också. När ska man gräva en yamadori? Och jag brukar ofta gräva i september, oktober, för då börjar jag jaga i skogen och det funkar skitbra. Pinus silvestris. Ja, det var nästan, för mig är det nästan bättre än på våren. Så. Men det... Och det är kanske ibland bättre att på hösten man går igenom hela sommaren och hittar träd och tänker okej, nu är det augusti, vilket bra träd, ska jag eller inte? Men egentligen, ja. Men omplantering, om man tittar på Pinus silvestris där, då vill man ju ha den där tillväxten. Ja. Och egentligen så är det ju det vi säger, för att vi ska ju plantera om när knopparna har svällt men inte spruckit ut, och då är man väl någonstans där innan rötterna börjar växa. Så då planterar man om precis när rötterna kommer igång sen. Det är väl det vi är ute efter, eller? Lite så blir det väl. Jag tror att om vi tittar på maj, om vi tittar på september, but in the question of roots, vi är på samma nivå. Det är bara om
träd blir stressat och har chans genom sommaren att överleva och växa till. Men egentligen, om du arbetar försiktigt, är det bara rötterna som ska sitta bra om man omplanterar eller hämtar jamatori. Inom trädgård så är det ju också det, barrträd planterar man, alltså barrotade träd på vår eller höst. På vår eller höst. Containerodlat går ju bra vår efter. Ja, många förklarade så att okej, nu är det träd i sovande kondition. Om vi omplanterar det, det fortfarande sover i jorden till våren, vakna upp och fortsätta leva och växa. Men egentligen, om vi omplanterar i september, vi får upp till det, fortfarande. Så, om vi omplanterar? Om vi omplanterar i september, då har vi ändå fortfarande rot tillväxt. Som vi egentligen behöver. Alltså, träd inte så att växa till, men inte grenar och kvistar, bara rötterna. Sitta i jorden och då börjar sova. Början oktober eller kanske början november. Så kanske det är ett intressant moment att tänka på när vi omplanterar. Okej, sista slide. Är bara en kondition till att jag har hittat i en forskningsartikel. Det är hela citat, men ni behöver inte läsa det, det är för små. Det är bara två moment som är här. Att under forskningsgrupp forskade hur rötterna växer under under cold condition. Och de har hittat att egentligen the border point är plus 6 grader. Så förra slide vi tittade på oktober, november, men nu är det så klimatvänligt att vi kanske inte ser vad är oktober och vad är augusti. Så om vi kan orientera oss på temperaturen, då är det plus 6 som är gränsen. Nere plus 6 kanske inga rötter växer, men de stäger levande. Och bästa regionen är över 9 grader. Så mellan 6 och 9 grader tillräckligt att växa lite grann. Över 9 grader ska rötter tillväxt. Är det jordtemperaturen då? Jordtemperaturen, ja. Och vi pratar om rötterna som växer, inte om var och kvistar eller lock eller allt. Den ska sitta och sova och minska evaporering av vatten. Det är den principen. Och egentligen, till slut, sista ord, det är mycket intressant att om det är mer än plus 6, alltså blad fortfarande kan fotosyntesera, men det gör inte. Varför? Därför att rötterna sover och inte tar socker som produceras av fotosyntes och inte använder det som depå. Alltså blad får signal, ingen fotosyntes. Vi har ingen depå att förvara socker. Slut och sova. Så, men vill ju ha till exempel att de ska ha vinterbin. Det är konklusionen då att man får inte förvara dem om man inte förvarar dem inomhus i en svalt rum. Det bör vara mindre än 6 grader, så annars får de inte någon vinterbin. Ja. Åtminstone rötterna fortsätter växa. Men då hela växtmekanismen kanske blir förstörd. Eftersom det finns också en mekanism som kallas circadian rhythm. Det inner block och växter. Och circadian rhythm påverkar av ljus, ultraviolett, rain. Water och kärlek. Ja. Alltså, det låter som simpel, men det är ändå inte så simpel. Det finns många komponenter som skickar hela fysiologin. Men det är inte anatomi av träd,
det är redan ideologi av träd. Vi går inte ner där. Men växthus är ju lite sådär att man varnar ju ofta för just det här i växthus, för då kan det bli varmt även på vintern. Och ja. Jag har haft bland annat en lärk som dog för att den liksom kom igång, för att det blev lite för varmt på dagarna. Och så, nej men så knopp, nej precis, eller ja det gjorde jag inte, men det var, på något sätt kom den igång i värmen. Ja. Och så tappar den energi sen. Sen har man ju det där kända faktumet om man har till exempel enar utomhus och de ligger rätt under den frusna, så kommer vårsolen och kommer på barren och så försöker sätta igång situationer som inte fungerar och då torkar de ut. Ja, tyvärr. De får inte vatten. Och det är därför villaägare täcker över sina tujahäckar. Ja. Så våren är ju generellt en kritisk period av den anledningen för alla våra träd. Man ska ju vara försiktig med solen. Ja. Men det är en fin övergång till nästa och sista gången vi kommer att ha i oktober. Då vi ska prata om vinterförvaring. Ja. Då ska vi försöka komma ihåg det där med 6 grader. Jag tänkte att det var mycket viktigt till så en topic som vinterförvaring. Fredrik gjorde den report förra året. Du förklarade oss hur man vinterförvarar träd. Ja. How to prepare it for. Och jag tänkte att det skulle vara intressant att hitta dessa siffror som ger oss lite grund att, att stå på. Men vinterförvaring handlar ju till nästan 100% om att skydda rötterna. Ja. Och det är det du säger här liksom, att rötterna, ja, temperatur. Minusgrader klarar en träd. Ibland. Många minusgrader. Det klarar ju svensk klimat. Sibirien är ju kyligt. Ja. Men då är frågan om ni går ner, rötterna ner och vad är temperaturen längst ner?